Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkomna till 2020s 17:e spår av Järnvägspodden. Det är alltså dags för ett nytt avsnitt av Trafikverkets podcast för er i järnvägsbranschen med mig, Staffan Sporre. Och mig, Ulf Karlsson, som inte heller den här gången riktigt vill släppa den här röda tråd vi försökt väva de senaste avsnitten. Det har ju till stor del handlat om digitaliseringens möjligheter, och i backspegeln så kan jag se vårt idoga frågande som en jakt på vad man skulle kunna kalla kanske det The Internet of Trains. Kanske rent av The Holy Grail för vår bransch. Och när man inte, ja kanske, jag vet inte. Och när man in och söker svar om hur och när järnvägens alla delar ska börja kommunicera med varandra och med kunder och resenärer 24/7, så är ju ett namn som dyker upp Tydal, Thomas Tydal. Ja men verkligen, Thomas Tydal som för många lyssnare kanske är mest känd som mannen bakom trappen och 1409.se. Vi ville väl helt enkelt veta mer om var hans engagemang kommer ifrån och hans relation till järnvägen och lite mer om personen som i alla fall jag någon gång refererar till som legend, och det tycker jag vi ska hålla oss till. Vi ska direkt lämna vidare utan vidare språkande oss emellan till... Ja men sakta verkarna nu, innan den här plattformen försvinner i fjärran så vill jag nog ändå att du ger oss en ordentlig klarsignal och försök inte veva med armarna igen. Nej men okej då, men ja, för att hedra gästen på analogast möjliga vis så... Jag visslar väl avgång då. Jag heter Thomas Tydal och har jobbat i järnvägsbranschen sedan 2002 som lokförare, instruktionsförare, trafiksäkerhetslärare, fordonsledare, tekniskt driftstöd, och så har jag utvecklat en del datasystem också. Varmt välkommen till Järnvägspodden. Tack så mycket. Jag tänkte så här, vi hoppar direkt in på lite konkreta uppfinningar. Ja. Precis, som du har legat bakom. Trappen är något vi har pratat kort om här i podden förut. Visst var det din skapelse? Jo, det stämmer. Det är 10 år sedan nu jag hittade på den. Det hade varit en ganska hård vinter precis då, 2009-2010. Så det behövdes vissa förbättringar i och med att det var väldigt mycket telefonsamtal innan för att försöka få tag i information. Och när det då blev så stor störning så kunde inte alla få svar i tid. Så det var liksom 1 till 2 timmars väntetid i telefonkö för personalen. Så man kände att det var dags för något nytt sätt. Och då hade ju smartphones precis kommit. Jag hade köpt en Android-telefon det året 2010 och kände att här borde man kunna göra något smart. Så jag la upp det för SJ och föreslog att man kan ha en app som automatiskt hämtar information och bearbetar och presenterar för användarna så att de enkelt kan hitta allt de behöver. Och det tyckte de lät bra. Så jag fick uppdrag att bygga den här appen, och det blev Trappen. Visst är det en förkortning då också, som allting annat i järnvägen? Det står för någonting det här. Det är inte en trappa, utan det står för någonting annat. Ja, det är SJ som hittade på det namnet. Det står för trafikinformationsappen. Var det liksom det första den typen av uppdrag du fick, eller hade du haft något annat innan dess? Ja, det var ju att jag har ju bakgrund inom IT. Så när jag började i järnvägsbranschen med att gå lokförarutbildningen så märkte jag att det fanns ganska mycket traditionella rutiner med papper och telefonsamtal som jag tyckte var lite otidsenliga då. Och jag började ta fram lite smarta datasystem på eget initiativ, för jag såg att här kunde man göra saker snabbare och effektivare. Och sen lät jag folk testa det, och de tyckte att det blev en stor förbättring, och sen så rullade det på, och till slut så lyckades jag sälja det här till SJ då, så att jag kunde börja jobba vidare med det i lite större skala. Var det då du tog steget över och blev din egen, eller hade du haft din rörelse vid sidan av hela tiden? Ja, jag startade den under lokförutbildningen istället för studielån. I och med att jag hade den bakgrunden så tänkte jag att det finns alltid lite små jobb man kan ta, liksom hemsidor åt folk och så. Och det här var ju år 2001, så det var ju mycket
digitalisering som pågick då. Men, och jag tänker just utifrån trappen, det finns ju andra, vad ska man säga, liknande initiativ eller utbyggnader av det även från Trafikverkets sida. Har du fått några frågor om att delta i, ja, men som CEDAS? Ja, vi var nog lite för tidigt ute, för jag började med de grejerna 2013 och då försökte vi kolla av med Trafikverket hur intresset var och sådär, men de hade så många andra stora projekt just då, så de sa att man kom tillbaka om en 5-10 år. Och sen när det väl blev aktuellt, då hade jag andra grejer för mig. Så det har inte blivit av att vi har återupptagit det än. Om vi lämnar just den där då, så finns det ju en annan, en hemsida som i alla fall hos oss är ganska omtalad så. 1409, kanske ska säga någonting vad det står för, det här 1409, det är något lok va? Ja, det är lite så att vi jobbade ju på en sida för trafikinformation och vi funderade ju på namnet. Namn har aldrig varit min starka sida, utan jag tar fram produkter och sådär. Så namngivning brukar liksom komma i andra hand. Som det första systemet jag gjorde för SJ, jag hade aldrig något namn på det. Så det slutade med att alla bara kallade det för Tydals system. Och lite därifrån så blev ju det vårt bolagsnamn sen då. Men när det gällde 1409 då. Vi kände att vi behöver ha ett namn nu när vi släpper den här. Så vi hade lite brainstorming på kontoret vad vi skulle ha för namn. För vi ville ju ha någonting som var kort, lätt att komma ihåg och samtidigt internationellt gångbart. För vi tänker att det här konceptet kan ju fungera i andra länder. Plus att vi vill göra sidan på flera olika språk så att alla kan använda den. Både turister och sådana som andra modersmål. Så då var det någon som sa, 1177 är ju ett ganska bra namn. Ja, det är det, tänkte jag. Det är ju kort, lätt att komma ihåg, funkar på alla språk. Så man kanske ska ha något med siffror. Så då sa jag, 1409, det blir perfekt. Så jag kollade, det var ledigt, vi tog det. Och sen så, ja, det kan ju ha många betydelser. Kanske var klockan 14.09 just då när vi hittade på det. Eller det kanske var det lägsta talet som fortfarande var ledigt. Eller så kanske det finns något lok som heter 1409. Vem vet? Vi bygger på legenderna här, känner jag. Men vad var det som fick dig vad är det som ligger bakom att du skapar den sidan då? Jo, men vi har ju gjort liknande saker åt järnvägsbranschen tidigare. Just det här med att förbättra informationen om var tågen är och vad det är som händer ute i tågtrafiken. Och vi kände att det här är någonting som även allmänheten borde vara intresserad av och som borde vara bra om de hade tillgång till, i och med att det gör det lättare att kunna bedöma hur trafiksituationen är och vilka beslut man ska ta när man kommer fram. Så vi kände att för att öka förtroendet och få fler att vilja åka tåg, så tyckte vi att den här informationen behöver bli bättre tillgänglig. Hur många är det som besöker sidan idag då? Och finns det något mönster där, som när på dygnet, när under månaden som besökarna går in på sidan? Idag så ligger det på mellan 600 och 700 unika besökare om dagen. Det har ju gått ner något under året. Det är ganska kopplat till hur många som är ute och åker tåg. Sen ser vi också att när det är större trafikstörningar så blir det fler användare. Och annars så ser vi ju mönster då att ja, det är ju en topp på morgonen och sen topp på eftermiddag, kväll och sådär. Ser du någonting i din statistik och någon fördelning där mellan hur många som är resenärer och hur många av oss i branschen som går in och nyfiket kikar? Det jag kan se är ju att vi har ju öppnat möjligheten att registrera sig för att få mer information. Och än så länge så är det 800 användare som har registrerat sig och 500 av dem är i branschen. Men vad tycker branschen då om att du gör som alla siffror offentliga? Ja, alltså punktlighet är ju ett stort fokus för många. Så jag tänker ju att det är en välgärning att fler känner till hur läget är. För ofta figurerar det ju liksom en massa påståenden som kanske inte stämmer och sådär. Många har ju liksom en upplevelse om att tågtrafiken funkar sämre än den gör. Och här kan man liksom få tydliga fakta liksom på hur det är. Så jag har bara fått positiv respons faktiskt. Funderar du på att utveckla den här tjänsten också då? Alltså få med historisk data eller kunna se en viss sträcka?
vecka, en viss avgång? Vi har ju mycket historia sparad där. Vi har sparat sedan 2018 och lite kryptiskt kanske så förekommer en del av det här redan idag. Om man går in och gör en sökning på en station och får upp alla avgångarna så finns det små stjärnor på varje avgång. Från en halv stjärna till 5 stjärnor. Och det där är faktiskt ett historiskt punktlighetsbetyg hur ofta som just den avgången har gått i tid. För de 5-stjärniga tågen, de är i princip aldrig försenade. Medan de som bara har en stjärna är ofta inställda och försenade. Hur långt bak räknar den då, alltså historiskt? Alltså är den per tågplan eller? Det är ju så att jag tänker att det här är kanske mest intressant liksom för pendlare och så. Alltså i den trafiken som är mer regelbunden och som inte förändras så mycket mellan tågplanerna. Så faktum är att om tågnumret har förekommit i flera tågplaner så räknar den längre bakåt. Det har ju också att göra med att urvalet, om man bara tittar på innevarande tågplan så blir ju inte urvalet så stort. Då har liksom inte tåget gått så många gånger så att man kan göra så säker statistik. Så det är lite tvegat därför att det är klart att det blir ändå skillnader mellan tågplanerna. Ja, jag tänker också, för du var inne lite grann på just tågnumret. Alltså tågnumret kan ju ha en annan tidtabell nästa år så att säga, eller nästa tågplan. Det kan ju det, men det är i just de här pendelsammanhangen så är det som SL-trafiken och de här, det är sällan så stora skillnader. Men det är klart, det kan förekomma. Men jag ger ju lite mer vikt åt den innevarande tågplanen. Men det är liksom i synnerhet liksom vid övergången och sådär. I och med att det tar lite tid att bygga upp statistiken. Så ja, det är svårt att säga exakt hur man ska göra för att få den 100% relevant. Men jag hoppas att det ändå ska vara intressant om det nu. Hela tjänsten bygger väl på öppen data och öppna API-er? Hur ser du på användningen av den typen av öppen data i branschen? Och är vi som bransch då tillräckligt öppna liksom och generösa att dela med oss av data? Eller är det många som sitter och försöker hålla på sin data? Ja, alltså det är ju mest Trafikverket som tillhandahåller öppen data. Inte så mycket järnvägsföretagen, där blir det ju mer konkurrens och sånt att ta hänsyn till. Men ja, det finns ju en del att jobba med. Alltså man kan göra väldigt mycket med den data som redan finns. Sen är det klart att man gärna skulle vilja ha mer data för att kunna göra ännu bättre grejer. Och om man tittar lite utanför Sverige så kan man ju säga att vi ligger ungefär något över medel. Alltså det finns en del länder som har mer öppen data på järnvägen, men de flesta har mindre. Så jag tycker ändå att vi har goda förutsättningar för att kunna bygga bra tjänster i Sverige som det ser ut nu. Men man vill ju alltid ha mer öppen data såklart. Vilket land är det som går i bräschen då? Vilket land har kommit längst? Av de närmast oss så skulle jag säga Finland. Jag träffade deras ansvarige på Nordic Open Data Forum för några år sedan. Så han visade där att de skickar till och med ut vilken spårledning som tåget är på just nu. Och så, där. Så man kan verkligen följa lite mer live än vad vi kan. Om vi ska byta lite ämne eller lite fokus i alla fall. Vi på Trafikverket har ju en sida som heter Järnkoll och du har en som heter Tågexperterna. Vad är det för typ av frågor du får in där och alltså, vilka är det som är nyfikna på den? Ja, alltså det är ju allt ifrån entusiaster, folk i branschen till folk i andra branscher. Det som är lite intressant är att vi hade ju från början tänkt oss att det skulle komma lite mer generella frågor, men det som kommer mest är faktiskt väldigt specifika frågor. Det kanske är för att sidan heter Tågexperterna då. Men det kan komma väldigt specifika frågor från entusiaster som ja, vi måste vända oss ut i vårt kontaktnät och i vissa fall har vi tagit kontakt med Järnvägsmuseet och sådär för att få svar på frågor. Och sen är det personer från helt andra branscher. Jag fick en fråga liksom som gällde ett visst vägskydd i Sverige då, om man kunde se hur det hade fungerat vid en viss tidpunkt och sådär. Och så jag gick ju igenom lite grann då vad man kan få ut för data och jag skickade med lite TEDx som liksom beskriver hur vägskydd fungerar. Jag berättade vad det här var för sorts anläggning liksom, att det var med elbommar och sådär.
så han skulle ha lite data att gå på, för det verkar som han var väldigt intresserad av just en viss grej. Och sen fick jag då efterhand reda på att det var en försvarsadvokat. Och så blev killen frikänd då, tack vare att de kunde kontrollera hans story då på grund av de här fakta som de fick fram. Järnvägen verkar på utgrundliga vägar. Men täcker frågorna hela liksom järnvägsspektrat då? Alltså får du frågor om godstrafik och sådana grejer också då? Ja, det får vi ju. Så ibland så måste vi ju vända oss till vårt kontaktnät då. I och med att jag har jobbat i branschen i knappt 20 år så känner man ju mycket folk. Och ja, många känner väl till en också sådär. Så man har ju andra som man kan vända sig till. Anade jag en jobbansökan där, Staffan? Nej. Nej, bra. Skönt att ha kvar dig som min egen expert här i podden. Är det någon som har ifrågasatt expertrollen? Ja, det var väl någon som tyckte att vi borde heta järnvägsexperterna och inte tågexperterna. Men då så sa jag ju att vårt fokus är ju faktiskt tåg då. Alltså vi jobbar ju inte så mycket med själva järnvägen, utan jag... De roller jag har haft har liksom varit med, ja, men tågdrift. Liksom. Så jag tyckte ändå att namnet var okej. Okay. Men sen är det klart att vi har ju valt det liksom för att väcka folks intresse och ifrågasättande. Det är ju liksom bra om folk. Om det är något fel i det vi skriver så vill vi ju ha reda på det, och då lär vi oss mer. Så det är klart att ha det namnet experterna, det är ju lite grann. Och, ja, precis. Ja, för det är en schysst titel att få av någon. Kanske ibland lite tveksamt att ta den själv. Det krävs ett bra självförtroende, tänker jag. Ja, men samtidigt så är det i många år så har man fått svara på en massa frågor. Så det har väl ändå blivit, ja, i alla fall i vänskapskretsen och sådär. Så. Men även i och med att jag jobbar som lärare och instruktör så blir det ju... blir det så att man är mottagare för frågor. Och det man inte kan får man ju ta reda på. Och då lär man ju sig mer så. Jag har ju, som kanske är bekant, svårt att släppa godsfrågor. Vi har ju just nu i Boden, på Bodens trafikledningsområde, så har man börjat använda automatiska beräkningsrapporter för godståg. Och det kommer inom kort i fler delar av landet. Så jag undrar lite grann om du har jobbat liksom mer med godståg och utmaningarna som finns där. Det vi har gjort har ju mest varit riktat för... förarna på godstågen. Vi gjorde ju en app till Hector Rails lokförare till exempel, och den visar ju bland annat banprofilen då i form av lutningar och så de kan, i synnerhet när de kör nattetid och när det är svårt att se hur banan ser ut framåt, så har de det på skärmen istället. Men i övrigt så har det ju varit liksom liknande funktioner som det vi har gjort på personsidan. Så vi har inte gjort jättemycket specifikt för godstågen, men det är ju någonting vi gärna gör. Jag har ju kört lite godståg. Det blev ju när man gick lokförutbildningen att man fick prova på det. Då. Så jag vet ju lite grann om det, men jag har ju helt klart jobbat mest med persontrafik. Staffan, du har fler minnen av Thomas. fler minnen, ja. Alltså, jag har jobbat med trafikplanering. Och jag minns, alltså, på den tiden vi hade ansökningar på en Excel-blankett så kom det plötsligt Exceller som hette någonting med Tydal i blanketten. Ja, det var väl det systemet du var inne på tidigare. Men vad var det du hade för finger med i det? Jo, det var så att SJ behövde förbättra sin process kring det här med ansökningar. För att som det fungerade på den tiden så skulle man ju först fylla i den här Excel-blanketten. Sen så skulle man lista ut om den här beställningen skulle skickas till en specifik tågledare eller om den skulle skickas till korttiden. Och efter det var det bara att vänta på svar som då kom till en stor gemensam inkorg för hela SJ, där man fick sitta och kolla och titta. Undra om det där var mitt svar. Och det var en väldigt tidsödande process, och de kände att de vill ha ett system för det där. Så vi byggde då någonting som kallades för ändringsportalen, som automatiserade hela det här. Så att det som SJs personal gjorde då var bara att i ändringsportalen fylla i vad de ville ha utifrån SJs förutsättningar då, inte liksom hur blanketten såg ut, utan de fyllde i då det de ville ha. Och sen så genererades den här blanketten automatiskt, och sen skickades den automatiskt till rätt mottagare. Och så läste den automatiskt av inkorgen också. Så att när
personen hade fått svar, då såg de det direkt i ändringsportalen. Så hur mycket, alltså förändringsportalen lever väl än va? Eller har den redan blivit? Ja, men precis. Det finns rätt mycket kvar av det tänket i den fortfarande, eller hur ser det ut? Utan att prata om affärshemligheter förstås. Men... Ja, nej, men man kan ju säga att ändringsportalen förändrades ju egentligen inte så mycket för användaren när ansökan om kapacitet började användas. Utan det som skedde var ju bara att i bakgrunden så blev det ingen Excel-blankett, utan ändringsportalen kommunicerar med ansökan om kapacitet istället, så att den skickar in ansökan där då och får tillbaka svaret. Men för användaren så var det precis som innan, för det var ju fortfarande samma information som skulle samlas in. Ansökningarna gällde ju samma saker. Har du förresten då fortfarande koppling till utveckling här vad gäller kapacitetsansökan? Tänker på MBK som vi har som ett av våra stora projekt. Ja, jag höll ju på med det då för några år sedan, men sedan dess har jag inte varit inblandad i det. Jag hoppas ju att det blir någon API-lösning så att det finns möjlighet att bygga smarta integrationer i framtiden. Vi får ta med oss den hem, Staffan. Ja, det kan vi väl babbla på om länge, men jag tänker att vi släpper den till ett annat avsnitt i MPK-specifikt. Ja. Jag är lite nyfiken. Det finns ju liksom väldigt specifik järnvägsteknik, då, fysisk järnvägsteknik. Finns det lika tydlig liksom specifik digital järnvägsteknik? Ja, alltså det är nog... Det är en spännande fråga för att järnvägen är ju väldigt speciell i och med att den i många fall är så nationell. Så när det finns liksom standardsystem för flyg och sjöfart och vägtrafik så går ju det bra i och med att de når en större marknad. Men för järnväg så kan man ju inte släppa samma system i Sverige och Norge ens en gång i och med att förutsättningarna skiljer så pass mycket. Det gör ju att man ofta måste ta fram specifika lösningar, och en del försöker såklart att utgå från någon lösning som de har gjort från något annat land och så anpassa det, men det är alltid svårt när man ska anpassa ett system. Man brukar landa i om är det billigare att anpassa systemet eller ska man anpassa verksamheten istället, och jag har ju försökt överbrygga det där lite grann genom att hela tiden anpassa systemen, för att jag tänker att datorerna är liksom till för människan, och de ska ju vara ett hjälpmedel för oss, och datorerna har ju inte egentligen så många begränsningar, utan det handlar ju om att man ska göra den här utvecklingen, och ju mer man vet om den i förväg desto lättare går det att göra utvecklingen. Så i och med att jag har järnvägsbakgrunden så ser jag ju oftast vad jag kan göra med små medel för att få till någonting som funkar bra för användarna. Vi har varit inne och snuddat på det flera gånger nu, och du har pratat om din bakgrund och så, att du har kört, varit lokförare och så, men vad är din relation till järnvägen idag? Jobbar du fortfarande som lokförare ibland? Ja, det gör jag. Jag är timanställd hos SJ i Västerås, så jag är ute och kör tåg lite då och då. Sen är jag också trafiksäkerhetslärare fortfarande då. Jag är med på den här listan över Trafikverkets godkända lärare. Så jag håller lite kurser och är i allra högsta grad verksam inne i järnvägsbranschen också. Jag tycker det är viktigt att man inte tappar det greppet, i och med att det händer ju saker ändå i branschen och det dyker upp nya behov, och det är smidigt att liksom kunna jobba med det hela tiden så man liksom ser vad som behöver göras. Vad var det som fick dig att söka dig till branschen från början där då? I och med att du redan hade en IT-inriktning så, som välja något ganska fysiskt ändå som att bli lokförare? Det var egentligen att jag ville inte bara sitta på kontor hela mitt liv. Jag ville göra någonting annat. Och då tänkte jag mig tillbaka till vilka yrken det var som jag liksom, ja, men hade som drömyrken. Vad jag egentligen ville bli om jag fick välja själv. Och det var ambulansförare, radiopratare och lokförare hade jag kommit fram till. Det skulle jag trivas som. Och så slumpade det sig så att jag började med att prova att slänga iväg en ansökning till lokförutbildningen. Och så kom jag in där och blev kvar. Med hela den bakgrunden, har du aldrig funderat på att starta ett eget järnvägsföretag? Tydaltåget? Ja, alltså jag tror det är lite för mycket jobb och sådär. Men faktum är ju att vi har en branschförening här i Västerås,
för järnvägsföretag då, som heter Järnvägsklustret. Och vi har precis arrenderat ett spår av Trafikverket som har varit utan trafik i 20 år mellan Tillberga och Tortuna. Och där ska vi försöka få igång lite trafik då för, ja, i syfte att testa ny teknik helt enkelt. Nya fordon och även signalteknik och sånt. Det är ju spännande, så där är man ju med på törnarna. Men hur är den banan? Är den, alltså, är den bara att köra på eller behövs det mycket upprustningar? Eller? Trafikverket har gjort en besiktning på den och de har väl röjt lite sly och grejer. Vi har ju inte tänkt att köra så fort på den och spåret såg bra ut, sa de. Hur lång sträcka är det? 6 kilometer. Mm, det ser man. Men det är inte tråd där, va? Nej. Nej, den är bortplockad. Mm. Men det är väl nästan lika bra i och för sig med den tanken. Ja, med tanke på att man ska köra tester och sånt där. Ja, om inte det blir något Tydal-tåg nu så får du väl kanske nöja dig med att du är någon form av lokförare för det digitala tåget. Ja, så kan man väl se det. Vad är din bild av vad branschen behöver göra ytterligare då? Vilka steg behöver vi ta? Jag är egentligen inte den här sortens människa som gör stora planer och visioner, utan jag är med den som, oj, här har vi ett problem, nu fixar jag det. Oj, här har vi ett till problem, nu fixar jag det. Så jag har gjort en massa små lösningar som tillsammans då har liksom löst något stort. Men mycket handlar ju om att öka samarbetet, att ha mer öppen data och API:er som gör att även datasystemen kan samarbeta. Liksom förbättra informationsflödet, kommunikationen i hela branschen. Det är väl det som behövs, för att oftast så är det ju så att informationen finns någonstans men den når inte fram till rätt person, så att man fattar fel beslut och så blir det liksom inte så bra i slutändan. Och det är ju de problemen som behöver lösas så att vi liksom åstadkommer bättre trafik. Är det någonting sånt du blickar framåt nu då? Alltså, har du något nytt på gång? Jo, men vi har börjat jobba en hel del med geografisk data. Liksom titta på det här med att göra smarta kartor. Ja, med hjälp av GPS där man ser var man själv är och så kan man hitta andra saker. Som exempelvis en förare då får en order på att ett vägskydd är felaktigt. Men då ska man kunna se direkt vad det vägskyddet är och hur långt man har kvar dit. Eller om det är man får någon fel indikering genom viss signal, balisinformationsfel till exempel, så ska man också kunna få upp vad det var för signal och liknande. För tanken är om systemet håller reda på sånt där och loggar det, då behöver man liksom inte titta på det i stridens hetta, utan då vet man liksom att det här kommer med automatiskt. Att jag kan liksom, ja, när det blir lite lugnare så kan jag ta fram den här informationen och liksom felanmäla. Sen så är det ju... Får du avslöja julklappen till branschen? Ja, nej, men vi tittar också på det här med att planera körningen på ett bättre sätt. Vi har ju redan en vy för lokförarna där man ser vilka andra tåg man har ute på spåret. Men där så kläckte jag en idé här om dagen att man skulle kunna på ett enklare sätt där få in tågens beräknade tider utifrån aktuell status. Så att man ser var mötet kommer att bli, till exempel om man är försenad och hur mycket mer försening det innebär. Och göra det där tydligt på något sätt för lokföraren. Idag så får man gå runt lite i appen och hämta informationen från olika sidor. Men jag tänkte en sammanställning på det där vore nog bra. Du sa att du var inte den här stora visionären där, så det kanske är fel person att fråga. Men jag var lite sådär, så hur långt, man pratar ibland om the internet of things. Men hur långt har vi kvar till the internet of trains? Där liksom hela branschens olika delar, både det som är på spåren och vid sidan av spåren, kommunicerar med varandra 24-7 och utbyter information om status på anläggning och trafikinformation och dutti. Det känns nog som att det ligger ganska långt bort i och med att det rör så mycket fysiska prylar och installationer. Mycket av det som jag har gjort snabbt, det har ju liksom bara hjälpt mjukvara. Alltså vi ser till att rätt person får rätt information. Och därför har det kunnat gå så snabbt. Men att byta ut grejer och sånt där, ja, nej, men sånt där ligger kanske 10-20 år bort om jag är optimistisk. Ja, men senast om 10 år så hörs vi igen då och kollar i hur sannspådd du är i det.
Jag tror i och för sig att vi har anledning att återkomma igen, Thomas. Jag tror att det är dags att börja runda av. Ja, men hur gör vi det då? Jag tänkte göra det enkelt för mig i vanlig ordning och säga tusen tack, Thomas Tyrdal, för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Tack så mycket. Men innan vi lämnar intervjun helt och hållet så ska vi nämna att Thomas i intervjun glömde att säga att han håller på med att ta fram ett system för utmaningen med att hålla kompetensregister up to date. Målet är att ha ett system som ersätter manuella rutiner och som gör det lättare att kontrollera eller följa upp att all personal är behörig. Så vi har väl igen då inte hört det sista från Thomas. Och så ska vi förstås i sann public service anda säga att det såklart finns fler företag som arbetar med att utveckla system för våran bransch. Bra där. Och efter det här samtalet så tänker jag i hela den här kompetensfrågan och sådär. Vi borde ju verkligen sikta på att locka fler IT-människor till vår bransch. En riktig problemlösare, det gillade jag faktiskt. Men hur var det nu igen? Sökte du jobb hos Thomas? Ja. Rundgång. Jag är nyfiken rent personligt. Vilka har du knutit till dig kring tågexperterna? Det var en jobbansökan i alla fall, jag visste det. Ja, nej, alltså, vi som svarar på frågorna, det är ju jag och tre av mina anställda som också har ett ben kvar i järnvägsbranschen. Sen så har vi liksom ett allmänt kontaktnät med olika personer vi känner. Jag har väl inte så många i och för sig som har jobbat på fjärren och sådär. Ja, oaktat anställningsförfrågan, vilket det inte var, men så är det klart att du får ställa frågor ifall det är så, inga problem så. Och frågar du mig så kommer jag skicka frågan vidare till Staffan så att det är lika bra att du hästens mun direkt. Tågtelegram. Ja, okej då. Vi får väl se vad det blir av det där. I alla fall, vi har en hel del nyheter som går i din, tänker jag, mest röda trådstecken. Så du får börja. Jourhavande tågexpert, eller vad kan vi sen? Ja, vi får se vad det blir av det där. Ja, Ja, men jag börjar med ett projekt inom ramen för TTT, Yard CDM. Och Yard CDM, det är ett samarbetsprojekt som syftar till att förbättra digital samverkan och informationsdelning mellan olika aktörer, eller egentligen alla aktörer som verkar på Malmö godsbangård. Det ska man göra för att möjliggöra en bättre punktlighet, öka förutsägbarheten i planeringen samt förbättra arbetsmiljön i verksamheten. Målet är en ökad kundnöjdhet genom en högre leveransprecision. Om detta och mer därtill, det kan man läsa i en blogg hos Green Cargo. Den är skriven av ingen mindre än Håkan Sjöström, en av fyra i den exekutiva ledningen i TTT. Ja, men för att inte bli helt insnöade då på digitala frågor. Men vi ska fortsätta snöa på utveckling. Kommer du ihåg det? För 2 år sedan så träffade vi ju Hyperloop Sweden. Ja, men det var ju nere i Jönköping. Dina tandtrakter. Ja, exakt. Och de berättade ju om massa fördelar med det. Och nu har det faktiskt för första gången åkt passagerare in Hyperloop. Den här historiska händelsen, den skedde på den här testbanan i Nevada i USA. Och jag är nog ändå lite böjd att hålla med Per Helgesson här. Vi har ju pratat Hyperloop med honom också i förbifarten. Även det i Jönköping. Ja, men precis. Men han underkände ju loopen eftersom den inte klarar av att köra så många. Men det vore ju faktiskt kul om man fick uppleva, alltså att få känna sig som, ja, men rörpost då. Även om det bara är 500 meter så som ju var sträckan då, som premiärturen åktes i. Ja, jag blev nästan lite besviken att det bara var 500 meter. Med den där hastigheten den ska upp i så hinner man väl knappt börja innan det är slut på 500 meter. Jag tänker det också. I övrigt så finns det ju en hel del vi skulle kunna prata om, men då blir det här ett väldigt långt avsnitt. Så vi har ju sett nyheter om riskvärdering av de här kompositbromsblocken. Vi har också sett att frågan om sträckan Oslo-Stockholm verkar vara högaktuell i vårt västra grannland. Nej, men precis. Och sen har vi pratat, det har diskuterats färdplaner om överflytt av gods från väg till järnväg och sjöfart. Vi har ju haft ett regeringsuppdrag där kopplat till sådana frågor och nu börjar det hända aktiviteter. Vi har ett 60-tal aktiviteter kopplat till den här färdplanen. En aktivitet är till exempel att öka Trafikverkets kunskap om transportörernas och godsköparnas vardag och utmaningar förstås. Jag kan faktiskt säga att det finns en poddare som deltar i det arbetet och det är väldigt kul. Den där jourhavande tågexperten. Kan det vara han? Precis. Ja, bra. Ska vi prata forskning också så hoppas vi att många har möjlighet att lyssna på Kites höstseminarium som bara är om några dagar nu. Och det sker ju givetvis digitalt.
Här finns det en rad spännande ämnen och inte minst kopplat till punktlighet och till informationsutbyte på godsbangårdar. Då. Lite koppling där till den här Yard CDM. Mm, just det. Och när vi ändå är inne på forskning då, så det finns en nyhet på trafikverket.se om ett projekt som ska förbättra gångdynamiken hos passagerartåg. Den där lilla kontaktytan, den är ju stor som en krona. Den kan ge upphov till vibrationer som skapar både komfortproblem och hastighetsnedsättningar. Men det här projektet är en del av Into Track 2 som i sin tur ingår i det monumentalt gigantiska Shift Rail. Och de här båda projekten har vi haft uppe här tidigare i podden. Det var rätt länge sedan. Dags snart, va? Ja. Jaha, hur sammanfattar vi dagens avsnitt då? Ja, men jag tycker vi har skapat en allt tydligare väv här av den här höstens röda digitala tråd. Förra gången lärde vi oss ju att allt mer eller mindre är en tillgänglighetsfråga, och den här gången kanske att allting är lika digitalt. Vilket på sätt och vis förmodligen gör även den här frågan till en tillgänglighetsfråga. Jag vet inte. Alltså den där meningen, det är inte en tillgänglighet. Den röda tråden i mitt huvud kanske behöver sträckas ut någonstans. Det kan vara så. Jag tänker i alla fall att vi ska lämna den där väven för ett tag. Och nästa gång, årets sista avsnitt, så är det ju så att vi tror och hoppas på ett riktigt höjdarnamn som ska ta plats här i podden. Berätta mer. Nej, det är ju inte klart än. Ah. Vi lovar inget än, men om det blir som vi tror, så då finns det stor anledning att lyssna igen om 3 veckor. Med det, ett stort tack till dig som lyssnar, och som vanligt gäller att om du har tankar kring vad vi har sagt eller inte sagt, så är det bara att höra av sig till janvågspodden@trafikverket.se. Vi tar såklart emot tips på ämnen och gäster, och det, nu siktar vi ju då på 2021, så har ni någonting där som känns spännande för nästa år, så hör av er. Med det, har vi nått målet, Staffan? Jag är generös idag med, du får slutordet, bara du gör det digitalt. Digitalt? Okej, ja. 0-0-0-0-1-1-1-0-1-1-0-1-0-1-0-1. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.